Ja, nu ska vi iväg på värsta äventyret. Ska köra lite Land Rover ute i bergen med min kusin Jennys. Och med Elvina och Emilio. Säg något. Tjena. Hej. Bra, vad heter ni? Emilio. Och? Elvina. Bra. Det här ska bli kul. Det här ska bli kul, säger de. Så det här är min kusin. This is mi primo, Jennys, di algo. Hola, primo. Hola, gente. Hola, gente. Muy bien. Kom här, primo. Men jag kan ju entra alla marcher. Jag får grena på mig. Nu går han. Där gick föraren. Därför är det Elisabeth.